Det är ju extremt turbulent handel i Fingerprint-aktien nu. Vad tänker du kring det här? Ja, det är det. En ganska turbulent aktiemarknad, så sticker Fingerprint ut och är den turbulentaste, om man nu kan säga så, av våra aktier på Stockholmsbörsen, helt klart. Ja, och vad beror det här på då, just nu? Ja, just nu, det är den stora frågan. Man letar svar. Nu har nedgången varit ganska rejäl, så man undrar, är det någon ute och säljer? Är det en större blankare på väg in, eller är det så att någon säljer av en större aktiepost, till exempel? Storägaren Johan Karlström, eller varför inte en avgående vd Jörgen Lantto? Men det är många frågetecken, men ganska få svar. Mm. Samtidigt så är det ju svårt att blanka aktien nu. Dyrt. Ja. Det är jättedyrt. Hos Nordnet så har vi haft kunder som har frågat efter att kunna låna aktier. Och det är en kostnad på årsbasis på kring 50% för att kunna låna. Och det är extremt höga avgifter. Så att, det är svårt att få tag på aktier. Jag har hört också att bland annat, några banker som verkligen ringer runt och försöker leta. Så att, det är jättesvårt. Så att, tittar man också på handeln i aktien så är det faktiskt... inte så mycket som sticker ut. Det är svårt att se att det är någon aktör i marknaden som är nettosäljare, till exempel. Så att, det är nog helt enkelt så, eller min gissning i alla fall, att det här är fortsatt en väldigt, väldigt hög tradingintensiv aktie med få långsiktiga köpare in i marknaden. Mm. Du nämnde ju några namn där lite snabbt. Det spekuleras ju en hel del kring vad som ligger bakom, som sagt. Törs du säga någonting om de här spekulationerna när det gäller just namnen? Nej, det är klart, det blir alltid spekulationer när det är en sån här kraftig rörelse i en aktie, och de här namnen kommer alltid dyka upp, som Johan Karlström, skulle han kunna ha lånat ut aktier till någon som är intresserad av att blanka och så vidare, men väldigt svårt att veta. Det är nog ingenting vi kommer få svar på, men vi får se. Är det en ny blankare i Fingerprint så kommer den rapportera in det ganska snart. Fingerprint är kanske den mest blankade aktien på Stockholmsbörsen, närmare 10%. Kort bara, Joakim, ska vi vänja oss vid att det är så här mycket rörelser, eller hur ser framtiden ut för Fingerprint-aktien? Jag tror att aktieägarna i Fingerprint är vana. Det har sett ut så här länge nu, men till slut så kommer även Fingerprint lugna ner sig, och det gör det den dagen det får en större och en ägarbas där vi har fler institutionella ägare. Så är det. Den dagen kommer, men den ser ut att dröja.